Hiphop-duon Farason har också gjort sig kända som samhällskritiker med en humoristisk twist. Och nu, senast har vi sett ett fantastiskt verk på Åland där man har byggt upp en bögklubb på den mark som ägs av Rysslands president Putin. Det var ju väldigt roligt, ja, tyckte jag. Uppnådde ni det ni ville med detta? Det var över förväntan. Det har ju gått internationellt de senaste dagarna också, så... Snart kommer vi nog skaka galler i ryskt fängelse, skulle jag gissa på. Men den ryska, de har ändå hört av sig och tycker att det här var dåligt, eller hur? Alltså, hört av sig. De har hört av sig genom representant, och den representanten heter polisen. Så, det har de på sätt och vis, kan man säga. Hur viktigt var det att ni byggde den här bögklubben som en replika av The Blue Oyster i polis... Det var liksom kärnan av idén, eller vad man ska säga. Ja, det var då vi började skratta, tror jag, när vi kom på den. Den är där nu. Ja. Det är faktiskt väldigt roligt. Var det riskabelt på plats? Hur gick det till på plats? Vi försökte hitta den här fågelholken som vi hade sett i nyheterna. De hade filmat Putins tomt, som det här, den här fågelholken tillhör Vladimir Putin. Och då så började vi med att sätta in en dildo i liksom fågelholken. Så blev det något av en glory holk, som vi kallar den. Sen byggde vi liksom bögklubben utan runt så att den. Det är en bärande glory holk. Om man tar ner den så faller hela barn. Det är en bärande holk. Ja. Har ni fått några reaktioner från, så att säga, gräsrotsrörelsen HBTQ i Ryssland på det här? Nej, de tiger. Det kanske de gör bäst i. Man får inte riktigt propagera, då kan man... Hur kläcker ni en sån här idé? Hur går det jobbet till? Ja, men den här gången var det så här, vi bestämde oss för att göra ett gag som var större än någonting som vi hade gjort tidigare. Och då bara tänkte vi ut ett steg i taget. Och sen när man viker sig av skratt, då är man något på... När ni själva viker, då finns det något där. Lite så. Och när man liksom... När någon droppar idén och någon bara svimmar. Det är så tydligt, därför att man brukar alltid säga att humor är det bästa vapnet. Och här är ju det så bevisat liksom i varje... Någonting som man bara garvar åt. Det är ju det bästa sättet att förnedra motståndaren. Liksom. Formulerar ni själva liksom dess kraft, humors kraft? Hur man ska definiera humorns kraft, ja, det är obeskrivligt. Men hur slår det med? jag fick hålla en föreläsning. Fortsätt du. Ja, jag skulle vilja veta lite. Några av de grejer ni har gjort som har blivit riksbekanta är ju till exempel när ni stekte omrätt då, på en visningslägenhet. Det är inte helt riskfritt. Ja, men inget är ju helt riskfritt. Alltså, det är bara folk är ganska fega liksom, och folk så här, men tänk om man dör och allting. Alla dör ju, men några tynar bort i cancer och några får en skuddmissil genom sin bögbar liksom. Mm. Så har vi också liksom jobbat bort de här spärrarna en efter en. Nu har vi förlorat helt respekten för myndigheter och polis. Nu tycker jag bara är kul att bli gripen. Jag sa, njut, och nu händer det igen. Man får du på hotell gripen i natt också. Du har noterat vårt ordvitstema. Du är lite förtjust i ordvitsar. Jo, men vad fan. Det tycker jag är den mest nedvärderande konstformen. Folk säger så här, men det var lågt. När det egentligen krävs mest kapacitet av alla vitsar att komma på en ordvits i. Det är nästan som att du ska komma på den innan du slår i marken. Ja. Liksom. Vi märkte det alldeles nyss. Det blev som alldeles tomt, kan man säga, inombords. Ja, men är du beredd att gå så långt för att sitta... Hur länge skulle du kunna tänka att sitta i finkan för någonting som var tillräckligt starkt? Som... Alltså, jag hade ju ändå tyckt det var rätt kul om man fick så här, skaka galler, ryst fängelse och bli rövknullad av några så här, rejäla fångar där inne. Jag hade ändå känt att det här hade varit värt det. I teorin? Ja, det vet man ju aldrig hur det kommer vara i praktiken. Liksom. Men jag tror nog det skulle vara kul. Och det hade ju blivit ännu mer humor och uppmärksamhet. Är inte det en väldigt naiv inställning till sakerna? Tillstånd i Ryssland till exempel, ryska fängelser. Ja, jag har ingen koll. Jag har bara fått mina fördomsfulla bilder av hur det ser ut. Det är rent musikaliskt då. Var är ni just nu?
Just nu så befinner vi oss i gränslandet mellan... Nej, vi håller på att jobba med en ny EP. Nya friska tag EP. Nu tar vi nya friska tag allihopa. Full fart bakåt. En peppande. Ja. Men ni håller inte på att oroa er för att, liksom att det här samhällsljudet som ni, den här serien också heter som kommer till fyra, men att den verksamheten tar över musiken? Ja, alltså man är ju lite som en vindflöjel och så går man dit där det känns roligast för tillfället så snabbt man kan. Och det är ju rätt, det är en rätt nice taktik liksom. Funkar nog ganska bra, ja. Mm. Ja, hur är tv-projektet? Var kan man se er sen? Det kommer att visas den 23 oktober, är det premiär i TV12. Mm. Och på TV4 Play också kommer det visas. Samhällsljud och jag och Frej hämnas på samhället. Mm. Vänder samhällets styrka mot samhället. Som för att skada samhället. I självförsvar. Det är en bra devis. Ja, man måste göra det. Ja. Vi är tacksamma för den insatsen. Ja, men precis. Men ska människor liksom i gemen vara oroliga? Eller är det fokus på makten? Ja, nej, men alltså, liksom vi vill bara hämnas på saker som gör oss irriterade. Och det är väldigt sällan liksom som den lilla människan gör en så jävla irriterad. Man blir mest irriterad på såna stora jävla organisationer som bara så här, det har alltid varit så, det ska alltid vara så för all framtid. Tills någon bara sparkar in dörrjäveln. Mm. Det är ju inga vanliga människor, det är de vi tänkte hjälpa. De har inte bett oss om hjälp i för sig. Men vi tänkte hjälpa till i alla fall. Det är ett smutsigt jobb. Någon måste göra det. Ingen behöver göra det. Vi tänker göra det i alla fall. Ja, vad ska ni spela för oss om en liten stund? Vi ska spela en ny låt från vår kommande EP. Mm. Nya friska tag. Kul. Yes. Och lycka till med allt. Vi går och lagar lite käk medan ni fixar med musiken. Ja. Fantastiskt. Ja. Härligt. Kul. Vi hörs. Vi hörs, som man brukar säga.